som tror på det laget, är inte nöjda med resultat. En vintersmatch som jag vill kalla det, det är mycket dueller, mycket fight. Inom mellan bra sekvenser av fotboll, man helt överallt kanske mer en fight än fotboll. Det är match när du spelar mot Halmstad, du måste njuta den fasta situationen som du har, öppna lite match om den matchbilden ändras. Därför de, eller Magnus har gjort en enorm bra jobb, de är trygga med sin spel, de är kompakta både offensivt och defensivt, och det är problemet om när vi vinner bollen och vi spelar bak. Sista passning till backa som vi hade gjort många gånger, så vi kommer inte i den ytor som vi kommer. När vi kommer i första halvlek och vi har en situation, tror jag, situation som Aziz har efter en hot. Vi gör inte mål där. Den i andra halvlek, den största delen, den jag har den känsla att de är lite nära att göra ett 0-mål än vi. Och så den sista 10-15 minuter, det är inte exakt fotboll som jag gillar så mycket. Det är upp och ner och det är kaos. Och de kan göra en kontringsmål och vi kan göra mål och så är det upp och ner. Så helt överallt, det är svårt att spela mot Halmstad. Jag är nöjd med killarna att vi spelar bättre och bättre på bortamatcher och på grassmattor. Vi är på uppväg där. En poäng spelar ingen roll för oss i den kamp som vi vill gå om Europa-plats, men jag är också nöjd när vi får in det mål på oss och får en poäng mot Halmstad, som är jättesvårt att spela här. Och om vi kan väl, de hade gjort enormt bra matcher mot alla topplag här, så det kan inte bli. Jag är inte nöjd med den poäng, men jag är inte nöjd med det, så mellan kan vi se. Vad säger du om Dovins insats nedåt? Ja, bra. Det är en kvalitetsmålvakt som vi måste jobba med. Jag tror att han har kvalitet. Han har också som alla vi sina svagheter. Jag hade bestämt oss